Matchen mellan Roma och Fiorentina är igångsparkad och Antonello Venditti's mästerverk Roma, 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 han knappt ljuda klart i högtalarna här på Olympico innan lagkaptenen Francesco Totti tillsammans med Antonio Cassano alltså sparkade av den här matchen och det är Roma naturligtvis i röda tröjor och det är Uifaluchis Fiorentina i vitt. Roma spelar från höger till vänster i bildkant. Ni såg mannen med nummer 17 på ryggen, Damiano Tommasi, han är tillbaka. Ingen match från start i år, ingen match överhuvudtaget förra året. Utan drabbades ju sommaren 2004 i en träningsmatch för Romas del av en mycket allvarlig skada och har sedan dess inte spelat för Roma. Och nu är han tillbaka från start, en stor kväll för Roma-supportarna och för Damiano Tommasi. Vi kan återkomma till hans öden och äventyr senare under den här sändningen. För det finns mycket att säga kring Romas hjärta, nummer 17, Damiano Tommasi, tillbaka alltså. Det mest troliga är att vi får se ett Roma med ett 4-3-3-spel med De Rossi, Dacour och Tommasi centralt. Medan vi har Cassano och Taddei på kanterna. Och här kommer Roma i ett första försök, in mot Tommasi, i mål! Det är mål för Roma och det är Damiano Tommasi som gör det! Ja, det här är något alldeles otroligt som inträffar på Olympico. Damiano Tommasi, som alltså inför den här säsongen tjatade till sig ett kontrakt i Roma. Här kommer passningen och Uifaluchi hinner inte med. Cassano spelar fram och Tommasi gör 1-0 och vi har inte spelat mer än 2 minuter. Fullständigt enastående. Och här kommer Toni. För Fiorentina.